Så, kommentarer, funderingar, reflektioner? Ja, men en reflektion är väl lite, om man tar alla stegen upp på den här trappan och kommer högst upp och känner att det finns en energi i organisationen, att det går ganska bra. Så när tiden går och det kommer in nya människor i organisationen och sånt, så är det lätt att det dalar. Det kan vara svårt att vidmakthålla det, det kan också vara svårt att göra det till allas fråga. Utan att det är en eller två personer som känner sig lite tjatiga och där det hamnar oss och liksom skapar den kulturen över tid känns väldigt, väldigt svårt. Mm. Och det är precis det som indexator, precis det du berör. Indexator tog fasta på, alltså det var allas fråga. Det var inte en enskild eller någon liten grupp, utan alla jobbar, alla arbetslag. Och det finns filmer på YouTube från indexator där de kommenterar lite grann hur de har jobbat med värdegrundsfrågor och i grupp. Så växte de trappsteg för trappsteg. Och där är de kvar, och jag tror inte de tillåter någon att de går tillbaka, för det har de inte råd med. Det har gett sådana ekonomiska fördelar också, förutom all kompetens som de har tillfört företag. Jag skulle vilja kommentera senaste talare som ett tips. Det är rekryteringsprocessen för att säkerställa att det här kvarstår. Och då menar jag på att man ska inte ha en jämställd rekryteringsprocess bara för att man inte ska diskriminera någon i rekryteringsprocessen, men också för att man ska säkerställa att man får in den kompetensen med nyanställda. I den här biten så finns det en utmaning, och då när ni ska bygga upp ny kompetens för att möta de här utmaningarna, sätt. Analysera vad är det för kompetens vi behöver för att lyckas bättre. För som jag säger, med look-alike-rekryteringarna, de har vi hållit på med så länge, så det är ingen utmaning längre. Några tips i all välmening. Motboken som vi skrev för några år sedan, uppdrag av Länsstyrelsen. Där står det lite grann om det här motståndet, härskartekniker och förändringsarbete generellt. Sollefteå tog för några år sedan fram en handbok. Om ni går in på Sollefteå kommuns hemsida och söker på mera mångfald, så kommer det upp en pdf-fil. Det är en metodbok där de jobbar med både jämställdhet och mångfaldsfrågorna. Det finns relativt bra material att jobba med olika delar av processen. Så att ni behöver inte köpa in en dyr konsult lik mig bara för att få material. Det finns hur mycket som helst. Sen Normstorm, det är en webbutbildning som Region Umeå har tagit fram. Ungefär 4 timmar som man också kan använda sig av. Sen affärsmässigt hur man använder det törs inte jag ge mig in på. Men det finns en webbutbildning. Och så jamställd.nu, där finns det jättemycket verktyg. Och det är bara att tanka ner alltså. 4R-metoder och allt som ni känner att ni behöver för att börja analysera. Och sen på ESFs hemsida finns det också mycket material. Där har ni en del att fortsätta. Jag kan ge ett tips till alla som är här. På SCB, Statistiska centralbyrån, så finns det en liten pdf som man kan ladda ner gratis eller köpa för typ 50 spänn eller någonting, skicka dem hem i fickformat. Och där finns statistik inom precis alla områden. Det lärde jag mig när jag var på en sån här homeparty med Gudrun Schyman igår. Och då hade hon den här att relatera till, för att då har man alltid ett exempel färdigt att relatera sig. Då kan man svara med fakta och då behöver man inte hamna i jobbiga diskussioner. Nej. Det är jättebra. Bra att du säger det. På tal om kvinnor och män heter den. En fickfolder. Jättemycket statistik. Bland annat det som jag refererar till, den här segregerade arbetsmarknaden, ser man där. Man ser en massa annat. Årtal för olika lagar och sådana här. 1864 så står det: mannen förlorar sin lagstadgade rätt att aga sin hustru. Till exempel. Alltså det behövdes en lag för att få stopp på. Det var helt okej enligt lagen alltså innan. Det är ju hemskt, men nu är det ju ett tag sedan. Men det finns väldigt mycket exempel. Jo, jag funderar på, finns det ingen typ av, eller jobbar man kring och ta fram certifieringar för det här? Jag tänker det finns ju ekocertifieringar, kravcertifieringar och liknande som företag kan anpassa till. Mm. Olika typer av vis och allt vad det heter. Jag tänker, är det här föremål för certifieringar? För då skulle man ju få en mycket snabbare utveckling. Ja, men just. Det finns ju, HBTQ till exempel finns ju den, men det finns ju ingen kopplat till jämställdhet, någon certifiering. Winnet har tagit fram en process för jämställdhetscertifiering.
Så jag har mer information om dem vi har. Mm. Så det finns. Det är bara att googla nu med tiden. Det är bara att googla på det ni vill göra. Det bara ploppar upp hur mycket idéer som helst på skärmen. Men se till att ni har tid bara. Det är en sak att snacka och den andra går ut i verkstaden. Bara hur mycket policyer har. Värdedokument och idéer och visioner har inte vi sett genom åren. Jag vill att vi gör verkstaden. Vi flyttar företaget, vi flyttar verksamheten över hit. Och en som har gett er möjlighet att åka en bit på resan, det är Bea, tack vare dig så står jag ju här. Hon har sett till att ni fick biljetter i alla fall, den här lilla resan som vi har gjort idag. Och därmed tänkte jag tacka för mig. Tack ska ni ha.